Allt börjar här, i dig, i mig. Vi var ensamma i mörker, utan ord. Vi hade en längtan. Sen kom ljuset, dofterna, färgerna, bilderna, orden, berättelserna. Vår längtan efter sammanhang, efter att förstå, hitta kopplingar till varandra. Så blev orden berättelser. Berättelser som sa att vi kunde förändra. De berättade om andra som vågat, om människor som vi, som övervunnit motstånd. Berättelserna handlade om människor som gick samman kring en tanke, en idé. Och något större föddes då. Och de kunde plötsligt se målet framför sig. Och de vågade och ville. För vi såg att framtiden inte var en plats dit vi skulle, utan en plats som vi kunde forma.